Den 28 september ska vi göra en jättespännande dag för alla 8-åringar i Falu kommun. 658-åringar och vi. Jag heter Frida. Jag heter Vilja. Sen ska vi ha några fler vuxna med oss också. För 658-åringar är väldigt, väldigt många. Vi ska samlas allesammans på Lugnet. Och där ska alla som går i tvåan få testa kroppsmålning. Och vi ska kroppsmåla en del av kroppar. Och det kommer bli två armar. Och ni kommer att få 7 olika färger att välja på. Vilka färger ni ska ha på armar. Hur känns det? Ni ska få testa hur det är att byta hudfärg. Och då ska vi alltså byta hudfärg till en färg som inte är så vanlig, alltså en regnbågsfärg, till exempel grön. Det är ju inte alls en vanlig hudfärg. Och då får man prova det. Grön eller blå eller röd eller vilka var det mer? Gul. Gul, blå, lilla, rosa. Och alla färger är naturliga. Och det går att ta bort väldigt lätt och... Så ni behöver inte oroa er att ni ska ha den här hudfärgen resten av livet sen, utan det går att ta bort den, som tur är. När vi samlas så ska vi göra det på Lugnet, dit alla kommer att få åka buss. Någon kanske går på en skola som är väldigt nära Lugnet, då kanske man får gå. Men de allra flesta barnen kommer att åka buss dit, så alla 650 kommer att träffas samtidigt. Mm. Och det kommer bli två kroppsmålade dansare som kommer att leda er och visa var ska ni stå, vad ska ni göra. Vi kommer att skapa en jättestor cirkel och mandala som symboliserar kärlek och den här positiva och mycket bra om livet. Och det är så viktigt att ni är en del av den här och att vi allihopa kommer att träffas. Precis. Och mandala är en slags mönster. Och om man inte vet hur ett sånt mönster ser ut så kan man be sin lärare att man tittar på det kanske. Googla på ordet mandala. Alla är lika bra. Sen så ska det här bli en film. Och den filmen kommer vi sen att lägga ut på internet. Och sprida runt världen. Precis, och se hur stor spridning den kan få. Det här gör vi för att visa att alla människor är lika mycket värda. Oavsett vilken hudfärg man har. Mm. Och då är det roligt att få byta och testa och få en väldigt glad hudfärg. Och också för att man får vara många tillsammans och göra en rolig sak ihop. Det kommer bli ett fantastiskt projekt, tror jag. Det kommer det absolut. Och extra roligt att just du ska vara med.